Det er bra. Det är problem. Yeah. Och här. Bra! Ja, det var sjukt va. Aj. Ah! Vad det var? Oj, helvete. Ah. Nej, vad är det här? Klara, färdiga, gå! Här är målgången. Åh, oh, snygg fällning. Fan, vilken jävla kross alltså! Men det är rasslande. Åh, oh, nej, jag missade två. Ja.